För två positiva tal gäller att produkten är 4900 och att den ena tal är fyra gånger så stort som det andra. Vilka är talen? Så om vi tar det minsta då. Minsta tal. Som x. Den som är största tal. Är ju 4x, va? Fyra gånger större. Så om deras produkt, så 4x multiplicerar med x, är lika med produkten är 4900. Så är det 4x upphöjt till 2 är lika med 4900. Dividerar vi med 4, dividerar vi med 4, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 1 och sen 2. Sen har vi ettan där och sen 2 igen. Så har vi tvåan där och så 5. 1225. Tar vi roten ur av båda. Vi tar bara positiva, så vi har inte plus och minus, därför är det större positiva. Så 1225. Jo, 225 är ju 15. Gånger 100 då. Nej, jag måste använda min räknare. 1225. Det måste vara 35 ska det vara. 35. Så den andra är 4x. Vilka är talen? Så har vi 4 multiplicerat med 35. Och det måste vara 140. Så talen är 35 och 140.